Hej och välkomna till Handelskammarens 15 snabba. Tanken är att du under 15 minuter ska få komprimerad kunskap och insikt kring ämnen som har med digitalisering att göra. Och vår förhoppning är att det kanske väcker ett merintresse hos dig, att du vill jobba vidare med de här frågorna eller helt enkelt bara gå härifrån och ha lite mer kunskap kring frågeställningarna. Ja, är det så att du har frågor under resans gång så skriv dem i vår chattkanal och vi kommer att sen lyfta upp dem efter sändningen. Eller rätt sagt, vi kommer förlänga den här sändningen med en 10 minuter för att svara på era frågor. Så att skriv gärna frågor och häng på efteråt. Även ni som då inte har skrivit frågor har ju möjligheten att hänga på och få lite information och kunskap om detta. Nu till dagens ämne, Metaverse. För många är Metaverse science fiction, för andra en kul grej. För mig och många andra som är i näringslivet så är vi lite nyfikna på hur kan vi använda oss av Metaverse i olika sammanhang och hur långt har man kommit i Metaverse-utvecklingen. Och de frågorna tänkte jag vi skulle få svar på av en person som är extremt berest inom digitalisering. Hon har jobbat 25 år i branschen. Hon har varit med och skapat Volvo Cars e-handel, skapat alla digitala kanaler för Lynk & Company, varit VD på ett dotterbolag på Knowit. Idag driver hon Swedish Metaverse Center. Dessutom har hon skrivit den första svenska boken om Metaverse som släpps nästa vecka, tror jag. Så varmt välkommen till den här sändningen, Linda Ja, Johansson. men tack så mycket. Vilken fantastisk introduktion. Underbart. Alltså, jag är superglad att vara med i det här viktiga forumet, får jag faktiskt säga. Tack, så att jag kör igång lite grann och pratar om Metaverse. Tycker jag. Yes. Ja, men jag föreläser ju då om framtiden och om hur internet utvecklas framöver. Och det har ju skett en gigantisk förändring från det på 90-talet när det var ganska statiska hemsidor och envägskommunikation till idag när vi liksom är ganska sociala och tittar på jättemycket videos och pratar i sociala kanaler. Men det är ju faktiskt fortfarande ett fönster som vi tittar på. Det är ju faktiskt en liten mobiltelefon, en liten fyrkant som vi kollar på. Och vi vill någonting mer. Man ser det tydligt att vi vill någonting mer. Och nästa utveckling av internet heter Metaverse. Och jag ska säga att Metaverse, det är när internet blir förkroppsligat. Det är inte en sak, det är inget system och det är ingen plats, utan det är ungefär samma ord som internet. Och jag ska säga så här, jag ska fråga dig Joakim här då. Vad skulle du säga att internet är för någonting? Ja, i grova drag kan jag tycka att det är en väldig massa hemsidor på nätet ungefär. Nej, egentligen är det ju inte riktigt det. För det är en bunt med datorer som är ihopkopplade. Det är internet. Sen vad man har internet till, det är ju en helt annan sak. Och det är ju samma med Metaverse. Metaverse beskriver en hel bunt med sammankopplade upplevelser. Men det är ju inte så intressant, utan det intressanta är vad man har det till. Och det tycker jag vi ska prata om idag. Men först vill jag säga en sak, och det är Facebook. För Metaverse, det ordet har blivit lite knasigt på grund av Facebook. För Facebook lanserade ju sin VR, virtual reality-värld, där de plöjde ner miljarder. Och så sprang man omkring där i en ganska löjlig värld utan ben. Och alltså, de gjorde ett misstag. De tänkte inte vad vi kunder ville ha, utan de skapade det här ändå. Och jag tror inte så många egentligen vill springa runt i en tecknad VR-värld. Eller vad säger du, Joakim? Vill du det? Nej, de här stora glasögonen hindrar ju starkt detta. Och sitter man i ett rum med andra, det ser ju ganska fånigt ut, tycker jag. Men det gör det faktiskt. Och jag ska faktiskt säga det, att Metaverse, det är så mycket mer än det Facebook gjorde, eller Meta. Det är, framför allt är det augmented reality. Det är det som kommer bli det stora när det gäller metaverse. Men tillbaka till de här metaverse-världarna, de här VR-världarna. Det finns ju några som verkligen är involverade i dessa världar, som lever i dessa världar varje dag. Och ni kanske har någon sån hemma. Och det är ju era barn. De är oerhört duktiga på immersive technologies.
De lever och andas det här varje dag. Så, och de kommer ta med sig den här teknologin sen när de växer upp. Och med dem kommer Metaverse helt naturligt. Så det kanske inte riktigt är du och jag som driver det här framåt. Det var kul. Vem vet? Okay. Men, ja, men vad är det då? Alltså allt du gör på internet idag kommer du imorgon uppleva på ett helt nytt sätt då. Och teknologin bakom det består av virtual reality, augmented reality och hologram. Och det ser du här i bilden. Det finns fler saker som innefattas i detta, men det är den enkla bilden. Och VR-glasögon. Ja, men du har säkert testat det att vara i en VR-värld. Du känner att du är närvarande i den världen. Och företagen kommer jobba mycket med digitala tvillingar för att se VR och arbeta med VR och utbildning etc. Då. Men det stora kommer ju absolut bli augmented reality, alltså AR. Och jag tror kanske ni kommer ihåg det här med Pokémon Go, eller så ser ni varje dag kanske såna här olika filter på Snapchat. Och Snapchat är ett bolag som verkligen tar detta på högsta liksom allvar. För att Snapchat jobbar med AR, och de som är engagerade på Snapchat möts av olika AR-produkter upp till 30 gånger på en dag. Så de har verkligen tagit detta långt fram. Och när ett par riktigt bra AR-glasögon lanseras på marknaden så kommer de se ut ungefär som mina här. Och du kommer ladda ner de apparna som du vill ha i dina AR-glasögon. Och då kommer vi skippa mobilen. Alltså det är ju löjligt att gå omkring med den här lilla fyrkanten. Utan vi kommer vilja ha med oss det här. Det AR är när man lägger ett digitalt lager över den verkliga världen. Så du ser digitalt innehåll som inte finns egentligen. Och där kan jag ju säga att ett bra användningsområde, för allt bygger de på värde. Det kommer inte vara coolt det här, utan det är, vi kommer använda detta om vi tycker att det är värdefullt. Och något ställe som jag tycker är supervärdefullt, det är ju det här med namn. Jag är rätt dålig på namn. Jag tänker du Joakim som jobbar och minglar med människor varenda dag. Alltså kan det inte ibland vara lite svårt att komma ihåg vad de heter? Ja, du vet, vi här på Handelskammaren har ungefär 25 000 personer som passerar våra lokaler varje år. Klart man känner igen folk. Men tänk vad gott att kunna få namnet nedrullat och dessutom kanske CV och lite annat runt om personer som man har koll på den innan man börjar snacka med den. Det har varit helt fantastiskt. Ja, men så är det. Du kommer få se den informationen om personen som den själva vill, som de själva vill dela. Så namn och kanske den senaste konversationen du hade med den eller sådär. Och sen det här med lokalsinne, alltså om man har dåligt lokalsinne så är det helt okej, för att med den här teknologin så kommer du navigera så otroligt på ett enkelt sätt även inomhus och i höjdled. Och det går ju inte att göra idag, så att det är någonting som är helt nytt. Sen bor ju AI i Metaverse som en naturlig invånare, och AI kommer generera avatarer, alltså digitala figurer eller människor som kommer guida dig i de här världarna, och det kommer vi se väldigt mycket av. Det kan både vara bra men även lite läskigt ska jag säga. Så det här som ni förstår är en lika stor förändring så som när internet kom. Men vad gör då företagen i detta? Ja, men för företagen kommer det här genomsyra allt. Alltså ni har ju inget val. Det är ju inte så här, men det tror jag inte på. För det är som när internet kom. Det här kommer. Det är redan på väg. Jag vill prata lite grann om fordonsbranschen, för jag är ju lite involverad där. Och fordonsbranschen är väldigt positiva till Metaverse. Och har jobbat med virtual reality under lång tid. Volvo Trucks utbildar sin servicepersonal regelbundet inom med VR. Och jag har pratat med Lars Anér från AB Volvo. Och han berättade då att när man skulle gå över från explosionsmotorn till den elektriska motorn, så innebar ju det ett väldigt stort steg för personalen. Och då skulle man göra den här utbildningssatsningen. Och då kom pandemin och ställde till allting. Och man tänkte, hur ska man göra? Hur ska vi nå de här målen? Ja, men då var det VR
som man tänkte att ja, men det är det som man får använda sig av då. Och nu gjorde man det och man har utbildat nu 700 personer i VR så att de kan arbeta, de utbildar sig hemifrån och kan arbeta direkt och vara effektiva. Och det funkar jättebra så man fortsätter med den delen även om pandemin är över. Och sen ska jag vilja säga också lite grann om Tesla. Tesla skapar en unik digital tvilling av alla sina bilar som de producerar. Alltså det här innebär att de har full koll på hur din bil går. Och kan också titta lite grann på det här med service och så att man inte behöver åka in i onödan. Det sparar oerhörda pengar och tid för både företaget och ägaren. Och sen har vi Suzuki och Fiat som jobbar jättemycket med virtuella utställningar där man kan testa bilarna, man kan provköra dem, man kan sitta i dem. Och tänk sen, när 6G kommer, då kommer ju internet av senses, när du kommer få känsel och sådana saker också. Och där kommer du verkligen känna hur det känns när du öppnar en bildörr. Och när du sätter dig i den och så här. Så det blir ju jättespännande. Och det sparar ju också otroligt mycket pengar. För då kan du ha en specifik plats. Du kan göra kampanjer mitt ute i skogen. Där du visar dina bilar etc. Och sen har vi ju Cupra. Där man kan designa sin egna sportbil. Och göra den precis som du vill. Och sen kan du få en egen film på den här bilen och du kan se det på ett annat sätt. Så ja, metaverse, det handlar om upplevelser på ett helt annat sätt. Vi upplever datan på ett helt nytt sätt med de här olika teknikerna VR, AR och hologram som kommer lite längre fram då. Men sen är ju frågan då, hur ska företagen förbereda sig här? För företagen behöver förbereda sig. Alltså det är ju en gigantisk omställning. Och jag tycker att ni ska utse roller idag. Utse roller, någon som är ansvarig för det här. Som tar lead och tittar på vad andra företag gör. Man ska skapa en strategi för framtiden. Hur kommer det här påverka oss och hur kan vi engagera våra kunder med den här teknologin. Så sätta roller, skapa en strategi. Men sen är det superviktigt att testa. Testa, testa, testa. Oerhört viktigt. Och ni ska inte göra stora investeringar just nu. Alltså ofta står man ju här och säger, ja men gör den här stora investeringen. Nej. Just nu ska ni bara testa smått. Ni ska lära er av vad andra företag gör. Och i min bok, Metaverse Mayhem, som är den första svenska boken om Metaverse. Där har jag skrivit massor med exempel på vad andra företag gör just nu. Och hur de tänker framöver. Och det är många svenska företag som är med, men också internationella. Så som sagt. Det är min stora rekommendation. Testa och kolla vad andra företag gör just nu. Ja, men det här var väl lite snabbt om Metaverse. Så mycket jag fick in på den här korta tiden. Jag vet inte, blev du något klokare, Joakim? Ja, fantastiskt hur du kunde få med så mycket sund och smart information på så kort tid. Men du, när du har satt här för 14 dagar sedan och pratat igenom det här 15 snabba. Så kom vi på det att ja, men det kommer inte räcka med 15 snabba. Så att vi på Handelskammaren, vi bestämde att vi skulle köra in ett seminarium utöver de vanliga seminarierna vi har. Och det kommer vi då köra den 14 oktober klockan 8.30 här inne. Man kan vara med både IRL och man kan hänga med på nätet och fördjupa oss lite grann i Metaverse. Kan du bara nämna lite vad vi kommer att prata om då? Ja, men jag tycker ju så här att när jag går på seminarium så här. Ja visst, man kan snacka liksom. Vad handlar tekniken om och så här. Men det är först när man ser exempel. Det är då man hajar till. Det är först när man ser liksom coola grejer. Vad har andra gjort? Det är det som är intressant egentligen. Så jag kommer fokusera supermycket på att visa olika exempel. Förklara teknologin lite mer på ett enkelt sätt. Men sen har jag även tagit dit
Ericsson. Så att de kommer visa vad de har gjort. De har precis nu, alltså nästa vecka är det lansering på deras senaste VR-upplevelse. Jag säger inte vad det är, utan men ni kommer få se den där. Någon kommer få testa VR och ja, det blir coolt. Mm. Ja, nu fick Linda feeling här, så kom och lyssna på henne så kommer ni få ännu mer feeling framöver. Innan vi avslutar den första delen av sändningen och går på frågorna, så tänkte jag nämna lite grann om nästa sändning som vi kör om 14 dagar, alltså den 15 oktober. Kommer handla om AI, och temat är från idé till driftsatt AI. Där kommer Anders Bjurström från 1050 att dela med sig av sina kunskaper. Anders har en fantastisk förmåga att på enkelt sätt förklara hur AI fungerar, hur man kan använda det. Så missa inte detta seminariet, och det kommer också upp i chatten så ni kan anmäla er till det. Så då tackar jag er som nu har varit med och lyssnat på Linda och fått förhoppningsvis en väldigt massa god kunskap till er. Och så rullar vi andra vidare som eventuellt har ställt frågor på nätet. Och så tack, och så ses vi om 14 dagar eller på Lindas föredrag här framöver. Så tack så mycket. Då Linda, ska vi se om det har kommit några frågor in. Det har inte kommit några frågor in. Folk, du har tömt ut detta helt sanslöst bra. Men det är en sån där fundering jag har kring metaverse. Kommer vi som människor bli mer isolerade? Alltså som vi pratade om tidigare, att vi går på mingelmöten och man får alldeles för bra koll på de människorna som är där. Är det då en idé att gå fram och prata med dem? Ja, men grejen är ju det att det är ju inte du som bestämmer vad det är för information som du ska få. Utan det är ju vad den individen vill lämna. Det är ju den informationen som du får till dig. Så att vi väljer ju. Det här är ju inte det här att man... Alltså vi kan ju välja fortfarande att ta av oss de här AR-glasögonen. Det kanske kommer vara tillställningar där man inte har på sig dem överhuvudtaget. Ett lite blind date i företagssammanhang. Så nej, vi kommer faktiskt titta upp lite mer så att vi ser folk på ett annat sätt. Idag när vi står med våra mobiler så är vi ju helt inneslutna i den. Och ser inte människorna runt omkring oss egentligen, om vi ska vara ärliga. Nu istället kommer vi titta upp och titta på människor och prata med dem på ett helt annat sätt. När jag sitter på bussen sitter ju alla helt engagerade i det här med sina mobiler och så här. Men i framtiden när vi har våra mobiler eller våra AR-glasögon så kanske sitter en person bredvid mig som har lagt ut att ja, men jag ska baka kanelbullar, nu hittar jag på, baka kanelbullar i helgen. Och då kan jag ju börja prata med den personen och säga, men jaha, jag har ett superbra recept här. Så ni förstår att det blir mer, och dating ska vi inte ens prata om. Det blir ju ett helt mer naturligt sätt än det är idag. Så att, ja, det blir mer mänskligt skulle jag säga. Men du var inne på det med avataren också. Men det är ju rätt gott, då slipper jag ju mingla. Då kan ju skicka fram avataren till en annan avatar så löser de ut de här problemen. Och även vid dating alltså. Det är ju helt lysande. Alltså det har varit vissa exempel faktiskt i Kina. Där man har gjort första dejten med avatarer. För att, ja. Men vi ska inte ens gå in i det. Det är ju tokigt. Ja. Okej, då ska vi se. Har vi några frågor som ligger ute, Linnea? Ja, men Tynde undrar här, var finns boken att köpa? Alltså, boken är inte lanserad nu, den kommer i nästa vecka. Men just nu så kan ni få ett signerat exempel på min hemsida, lindauvjohansson.se. Jag har hört att du har varit ute och levererat böcker både till höger och vänster i förskott här för att komma ut med boken. Hur känns det egentligen, Linda, att vara så tidig med att skriva en bok om metaverse? Alltså jag tycker ju att jag är sen, för att jag började ju arbeta med virtual reality 1997. Så jag vet inte. Jag tycker inte jag är tidig, men ja. Ja, men du har ju alltid varit tidig på saker och ting, så att det är inget att snacka om. Men ändå i det perspektivet så ja, jag hoppas att folk vill köpa och vågar köpa din bok. För det är ju lite rädslor kopplat till detta, lite ångest också, hur det kommer påverka. Men jag tror ändå att jag ska själv läsa boken så fort jag får den av dig.
Då så, då har vi inga fler frågor. Då tänker jag att då avrundar vi den här sändningen, och för er som hänger kvar så hoppas jag att vi ses den 15 oktober och lyssnar på 10:50 och kanske till och med ses den 14 oktober tillsammans med Linda här, gärna på plats. Så tack för den här sändningen. Ha det gott, Linda. Vi hörs och ses. Tack, hej. Tack.